Fred, det innebär han tycker nog att det är bra. Här var det rökutveckling. Ja, jag ser ingenting. Ja, men vi ska lägga in 1300 newtonmeter. Det är klart, då kan man ju vrida runt lite grann. Men sen är det så här, han har ju 4 bakhjul. Ska inte han göra det? Ja, precis. Kolla bakdäcken. 4 bakhjul. Han lägger ut bakhjulen på backen. Det här är så dubbla björnisar alltså. Ja, men det måste ju vara det, för han har dubbelt så mycket som alla andra. Ja, och jag menar att döma, att försöka få publiken att visa något. Nu börjar vi faktiskt se, gillar vi det här i publiken, hörni? Upp med händerna, visa att ni gillar det i så fall. Så får vi se också att det är ju faktiskt helt otroligt, de ska vara värst. Nej, vi ska inte säga så. Han är duktig, men vi har ju några killar kvar. Ja, förresten, att det är inte klar än. Frågan är, ja det är ju tur att vi har sett hur det ser ut på banan. Ja, det blir någon kvar den punkten. Men å andra sidan så kanske det är bra när det blir halt, för nästa man att göra början att det här i basken är väl helt otroligt. Ska vi se om vi får första brandlarmen på orten. Någonting som jag tycker är snyggt gjort som aldrig gör också, det är att han håller rullande. Ja, precis. Väldigt viktigt faktiskt. Ja, soppadunk till Michael Iceman med 98 oktober. Någon som kan hjälpa Iceman. Så håller vi ögonen på Adde som fortfarande är på G där borta. Var det någon som startade tidtagaren nu då? Han har på länge nu. Men kolla nu då vad det röker. Ja, jag hör i alla fall att det är flera som gillar det här. Det är flera bara som tycker. Fan, det här är ju värsta rökningen idag alltså. Jag har då aldrig varit med om maken. Inte ens den gången när han hade M5 här och det pangade båda bakdäcken där borta. Det här var värre. Ja, att Adde har presenterat sig. Vi tar väl och fortsätter. Nästa man.